Gasparic. Gasparic. Så då är det 1-0 för Brynäs. Ja, då hittar de nätet bakom Stefanie Nitby, det som ju var så omöjligt senast lagen möttes. Och det är Fanny Gasparic i hennes sista match som Brynäs spelare som öppnar målskyttet 1-0. Ett tre aggressiv forecheck av Frölunda, men Brynäs hittar en väg att spela sig ur den. Nylund, och så fylls det på. Nylund på eget avslut, och där är det också 2-0. Nylund. Nylund gör det där bra, så försöker de lura Nitby, och pucken går ju också i mål. Karja Lainen. Lyckas spela sig ur via Mikes när det här kommer 2-1-läget. Tuvik. Och då är det också 4-0. Och nu går de ifrån Brynäs i öppningen av den andra perioden. Och Anna Tuvik gör sitt 10:e mål för säsongen. Och den där söker sig in i mål och kanske ta sig ut i zonen. Nilsson tappar hon pucken i farligt läge, och här kommer ett definitivt avgörande för Brynäs som sätter 5-1 med 2:20 kvar. Brynäs i numerärt underläge. Ja, det är ju Antonsson igen. Och två gånger om. Och det såg ut att ta ganska illa den andra gången när pucken smiter sig in till slut. Och Antonsson ser ut att ha rejält ont samtidigt som Frölunda får... men trots det var det aldrig något snack den här söndags förmiddagen, utan Brynäs kan lämna Göteborg med 3 ganska komfortabla poäng. 2-5 skrivs slutsiffrorna till slut.